Tjena allihopa och välkommen till en nytt gameplay. Idag kör vi faktiskt CSGO och ja, det är faktiskt så här. Jag har precis fått det här spelet. Jag fick det i juli, nej vänta nu, födelsedagspresent. Och det är riktigt, riktigt nice och roligt. Och jag är jädra nöjd med presenten faktiskt. Jag visste att jag skulle få det av min syrra, eller jag hade en känsla av det i alla fall. Och det fick jag, så att... Det är faktiskt väldigt nice, jag är jättenöjd, helt ärligt. Jag är ju inte bra på det här spelet, det vet ni säkert om ni har sett. För jag gjorde en serie förut, men spelet fuckade upp och jag kunde inte spela. Så att, ja, det var lite segt, men så är det. Hur är det man byter vapen? Det är F3 va, tror jag. Det är B. B och sen SMG och vi kör med, jag tror att vi kör med, oh shit. Nej! Oh my god, wow. Ja, jag tror att vi kör med P90. Jag tycker faktiskt om P90, jag tycker att det är väldigt bra vapen. Ni ser, det pepprar väldigt bra. Okej, han dödade mig typ direkt, det var lite konstigt. Men i alla fall, jag hoppas allting är bra med er och att ni är taggade för lite CSGO. Förlåt om jag inte laddade upp ett tag, ni vet att jag har varit bortrest. Jag gjorde en informationsvideo om det. Oh god, vad är jag värdelös. Men ja, som ni vet säkert att jag har varit bortrest och att jag inte har kunnat spela in någonting. För jag har inte haft internet och jag har inte haft någonting. Så att, ja. Det är lite svårt att döda de här tycker jag. För att jag kan ingenting om det här spelet, alltså helt ärligt. Jag kan inte ens skjuta honom, vad fan. Oh god. Ja, men i alla fall. Var går vi? Vi går 3-7, wow. Great stats där. De bästa statsen jag har fått tror jag är 37-12. Jag vet inte hur jag lyckades, men jag fick det i alla fall. Jag använder typ av sprayvapen då och det gör jag fortfarande. För jag tycker att det är det lättaste att använda faktiskt. Så det är därför om ni undrar. Ni får gärna ge den här videon en like om ni tycker om den, även om jag är helt värdelös och inte kan spela det här spelet. Men... ja, det skulle jag uppskatta väldigt mycket av er faktiskt. Det hade varit jätteschysst, så att jag vet om ni vill ha mer eller inte. I och med att det här är en ny serie som jag hade tänkt att starta här på min kanal. Det var någon som ville att jag skulle köra det här spelet också, så att det är därför. Och nu när jag äntligen har det så kände jag att varför inte spela in lite. I alla fall, vi går ner hit. Hej, hej. Hej då. Oh jävlar, det var 3 pers. Jag har inte bra stats, men i alla fall. Jag ska försöka få lite bättre här. Måste bara koncentrera mig, men jag koncentrerar mig aldrig när jag kör det här spelet. Så att, ja. Okej. Okay. Jag spelar det här spelet för att ha kul. Jag spelar inte det här spelet för att så här, gå try hard och försöka få så bra stats som möjligt. För jag är ingen som spelar det på det här spelet alls. Oj, anfall en lagbindlöm. Ja, men det var ju det var jättebra faktiskt. Det var riktigt grymt. Nu ska vi se. Där, hej. Nej, okej. Okay. Jag skojar. Sorry. Vi kan gå in hit. Oh shit. Jag gillar inte det där stället faktiskt, men... ja, det gör ingen. Hallå? Jag vet att man kan hålla i shift för att ducka och få bättre aim, men jag gör det aldrig. Jag vet inte varför. Jag vet inte, jag gillar inte den spelstilen, bara att behöva göra så hela tiden, det är lite irriterande, men... ja. Oh shit, hej hej. Kan du dö? Ja, bra. Ska vi se, hallå? Nej, okej. Vi springer för... okej. Ska vi se vad vi kan göra? Hej! Okej, hej peppermannen. Pepparmannen. Han pepprar ganska mycket, alltså. You got him! Men om ni tycker om den här videon så får ni som sagt ge den en like och det hjälper mig faktiskt väldigt mycket. Det skulle vara jätte uppskattat av mig. Ja, ni får jättegärna dela det med en kompis också om ni vill hjälpa mig ytterligare med min kanal. Ni får prenumerera helt enkelt om ni tycker om mina videos. Jag laddar upp flera olika spel som ni säkert vet om ni inte är de första, alltså om det här inte är eran första video som ni kollar på min kanal, så vet ni det i alla fall att jag laddar upp COD, jag laddar upp LOL, jag laddar upp CSGO nu i alla fall, och
ja, så jag kommer fortsätta ladda upp det som ni vill ha. Jag laddar självklart upp Minecraft också. Vem gör inte liksom, det är riktigt nice. Och, ja, jag tycker om det spelar faktiskt ganska mycket. Inte så mycket som det här och som COD, men jag tycker fortfarande att det är väldigt roligt att spela. Och där fattar jag inte varför jag dog, för att jag typ sköt han rakt i magen hela tiden. Hej, hej. Hej då. Nu går vi hit, jag tror att det var en... Okej! Det var den här matchen, jag vill ännu hur lång videon är nu. 5 minuter. Det betyder nog att den här matchen var ganska kort. Jag vet inte om jag ska dra en till match. Men jag tror inte att jag gör det faktiskt. För att jag känner så att jag vill bara få ut den här videon. Och så vill jag se om ni tycker om det. Och om ni vill ha fler videos så får ni jättegärna, som sagt, ge videon en like. För då ser jag om ni vill ha det eller inte. Och ja, men ni får... Jag avslutar nog videon här. Så ja. Men ni får ha det bra i alla fall. Så ses vi i nästa video. Och hej då.